Då tänkte jag att jag skulle testa er lite på pulsen hur högt ni kan skrika. Jag kommer räcka till tre, okej? Är ni med? Sen kan man ju äta så man blir proppmätt och så kan ni byta med varandra. Ja, man kan bli ploppmätt. Ja, det här är min favorit, plopp. Jag gillar plopp. Men den är också god när man är hungrig. Kexchoklad. Eller hur? Jag vet inte vad jag ska ta. Kan vi se vad det är inne i bordan det är? Ja, vad spännande. Jag har alltid undrat. Oh yeah, baby! Bra va? du berättar. Du har ganska bra koll på Marcus och Martinus. Ja. Hur hittade du dem? Ja, det var rätt konstigt för jag bara låg och tittade på YouTube och så kom de upp som exempel. Och nu älskar du? Ja, nu älskar jag. Överallt annat? Ja. Mer än mamma och pappa? Nej, de ligger på samma nivå. Och vi gör spinner mig i transe. Det blir glad som i kroppen danser. Det är acke, bara, bara det. Känner gnist när du går emot mig. Jag blir helt crazy av det. Och hjärtat hoppar upp och ner. Hur många damer drog du när du var tretna? Jag tusslar alene på stranden. Och solsakt och fem timmar. Men varför tror ni att svenskarna älskar er så mycket? Vi vet inte helt, vi har ju låten vår elektrisk. Det var den som gjorde att vi blev känd i Sverige. Ja. Det som åpnade dörren in till Sverige. Just det. Vi har ju varit på tre TV-programmer för vi hade konsertet här. Och det tror jag hjälpt ganska mycket. Och efter det så har vi liksom blivit mer och mer känd här, men jag har inte så speciell grund, bara plötsligt så såg vi på vår Instagram, förlåt Instagram, Marcus and Martinus, så såg vi på Instagram att det plötsligt kom Instagram, Marcus and Martinus, yes, förlåt. Vi såg där på Instagram, plötsligt kom det upp sån svensk som kommenterade att vi gillar dere killar och sånt. Vi bara, what? Martinus kom hit och se, det är liksom det svenska som kommenterar här. Marcus och Martinus. Ni är helt tokiga då. De här är elektrisk, du gör mig stöd när jag tänker på det. Är det sant att ni aldrig haft någon tjej? Det är faktiskt sant, men jag säger inte nej till en då.
Men blir ni, alltså, hur tar ni det här med uppmärksamhet? Tycker ni det, alltså, blir det inte jobbigt? Det blir ju väldigt mycket jobb, men det är ju fantastiskt. Hallå. Det tar så bra. Men vi kan bli sponsrade av er. Det går helt fint. Sometimes we gotta let it out. I feel it all the time. They're always on my mind. They bring me up when I am down. With every smile, every look, I go crazy. Oh. Yeah, every girl in the world mesmerized me. Yeah, Alisamen. There's a million things I should have done, but I can't help it. När kommer nästa låt ut med Marcus och Martinus? I sommaren. Mm, den kommer ut i löpet av sommaren nu, så det blir väldigt gøy. Vi gleder oss till att komma ut med den låten. Vi känner att det är lite sån låt som är ganska lik elektrisk. Ja, jag fattar. Så vi hoppas att det blir en lite sån elektrisk låt då. Bra. Avslutningsvis, mina herrar, tänkte jag, är det någon, är ni sugna på att åka lite karusell? Ja. Ja. Törs ni? Ja, ja, ja. Jag är lite osäker. Vi har ju stängt parken. Alltså det är helt totalt fullt. Vågar vi gå ut där? Ja. Visst du törr? Om jag törs, så törs ni. Ja, ja, vi må göra det då. Okej, okay, dit. Bra grabbar. Bra grabbar. Okej, okay, let's go. Kom igen. Jag tror du fick lite dåliga bilder, du må göra det igen alltså.